Hej och välkommen till en liten kortare upplaga utan våran travspegel till onsdagstävlingarna på Bergsåker, lunch vid fyra. Och ett ganska intressant första lopp där nummer 9 Quaff Able blir stor favorit. Men insatsen senast ska vi titta på, men vi börjar då sträcka för nummer 4 Victor Caprese. Jag pratade med Stefan Johansson på måndag förmiddag. Han ansåg att det här var stallets bästa häst och var borta ett tag, men kört några ordentliga banjobb med honom. Och han tyckte väl att det var ett frågetecken och det var startbilen. Han hade tänkt prova hemma på Umeå-travet förra veckan på onsdagslunchen, men det var mycket annat då. Han hade starthästar och det gick inte att hinna med det. Men han trodde det skulle gå bra. Kan vara lite hetsig ibland, men ja, det känns som en riktigt bra häst, sa han. Och Ulf Olsson var han väldigt imponerad av, så det är säkert en bra chans att han kommer bra till från början. Sen tar jag med nummer 7 Sparkler. Ja, det är hästen som Anders Wallin aldrig har trott på. Inte en enda gång när han har vunnit lopp. Senast gick han ett bra lopp på Gävle också. Jag tappade bort honom i ett skede där han blev 15-20 meter efter. Sedan var han en kapt om i mål och satt där i klungan med lite sparade krafter. Gick ett nytt rekord, så att det är väl inte helt omöjligt att han hittar en växel till också, den där Sparkler. Men då har vi 9 Quaff Able som vi ska titta på. Ja, man måste säga att de har gjort ett bra jobb, Peter Eriksson, med flera av hästarna som han lisar nerifrån segerhuva. Den här såg ju ut som hon inte visste alls vad det handlade om att tävla och sprang i de här lopperna som var före i programmet bara och hängde med och tappade ledningen 500 kvar för Ulf Olsson. Men här var hon ju riktigt vass. Och vilken stam där. Bourbon Ice var ju Assar Engblom med familj som hade på Bergsåker. Sen har hon ju lämnat kanonhästar och den här kommer säkert att ta sig en bra bit upp. Pratade med Peter Eriksson på måndag när han var på väg till Romme, även han, och körde lopp. Och då sa han att hon var jättefin i jobben efteråt. Och det är klart, få en rätt lopp så bara blåsa ner dem här, det tror jag. 10 Exiter kommer från en seger på Romme. Det loppet såg jag och jag tyckte han var följt godkänd. Läget är väl kanske inte så bra åt honom. Han är väl sakta i uppåt form, den hästen också. Och så tar jag med nummer 12 Hanky Panky Ginanna, som har varit så där i de starter jag tittar på för Thomas Pettersson. Men nu i regi hos Robert Berg så kan hon vara lite intressant. Jag vet ju inte riktigt vad hon har presterat i jobb, men däremot så är de ju alltid väl förberedda. De startar ju dessutom så sent som i december. 4 hästar i V4-2 och vi börjar med 4 Michel Ruda som var till Solvalla förra onsdagen i V86. Per Lindroth körde henne då, som han gör även nu då, och hon låg väl på lite grann. Hon såg kanonfin ut genom sista sväng. Sen in på upploppet så hade hon mycket krafter kvar också. Men orkar väl inte riktigt sista 50. Men det var ju mycket bättre hästar än vad jag kan förstå att det här är. Bra läge. Någon spets stod inte Per att det skulle kunna bli. Men bara hon kommer ner någonstans och får ett hänglopp så måste hon väl vara i alla fall spekulant på det här seger i det här loppet. 5 Mina Sens var ju bra på Bergsåker. Hon var riktigt positiv som tvåa för John Östman. Då fick hon ju ett snällt lopp, släppte ledningen till någon 50-oddsare och sen backade hon sig loss och var ju långt ifrån vinnaren, 200 meter kvar, men tog en hela vägen in till mål. Sen har det blivit lite småstrul och senast var hon alldeles snurrig från start, såg jag, och galopperade, men jag ger henne en chans till. Nummer 6 Peach Brandy vann näst senast på Bergsåker i oktober. Nu är hon struken till den här onsdagstävlingen. Halsinfektion, hon var dålig i Bollnäs i måndags. Vi går till dem på baksidan, Delicious Avista. Daniel Wickler kommer ner med en 4 efter från Östersund. Jag pratar med en stalldrängen Kevin som berättade att hästen är väl förberedd. Har gått ett banjobb inne på Östersund där man körde kanske 23-24 svart, men riktigt fort sista 2. Men Daniel är rädd om den här och det kommer inte bli något offensivt upplägg. Ska gå på speed och han rekommenderar naturligtvis sträck, men det skulle inte bli någon vansinnig körning för att vinna lopp. Som är att ta med nummer 12 Paiola som haft lite missflytt med positionerna och hon har gått bra varje gång då det kommer rätt båt, men senast var hon ju till tredje spår hela sista 1000 utan rygg och det går ju inte. Sen går vi till den tredje avdelning på V4 lunchdubbels andra. 2 Fiesta Way var ju riktigt bra på Bergsåker i oktober. November för Bo Seklöv, de var tvåan då, spurtade bra då och det här är ju en sprinter, en utpräglad sprinter. Tycker jag att hon har ett bra läge och hon måste vara med i bilden naturligtvis. Om vi tittar på Marokkan då, han vann ju på Bergsåker ett lunchtrav då han fick ett väldigt snällt upplägg och så ska han väl ha. Han spurtade ner dem ganska enkelt här och nu senast i Bollnäs förra onsdagen. Det var han återigen bra. Då fick han stryk sista 100 och då hade han fått gått en repa från start. Nu har han startat på lite och
Det är klart, han vinner ju inte så ofta, men han har i alla fall en bra statistik på de två senaste starterna. Tycker att han är given på kupongen. 5 Smoking Hot Rod, enormt bra på Solvalla i senaste starten. Attackerar ju 200 meter kvar, trodde man ju nästan att han skulle vinna, men det, han höll farten på ett strålande sätt. 6 Pascal Laser, 9 Enel Design tar han med, och sen 10 Jaguar Ruda, som var också på Solvalla. Ja, den såg han ju ut och har mycket sparat med i mål, Per Lindroth. Och nu har han ju skötts ett par gånger, det är väl det som Per Lindin vill. Han var ju ner och hoppade från spår 1 en söndag på V64. Men det här loppet ser ju bra ut. Visar han samma tag, nu är det 1600 meter och det kan väl inte kanske är hans bästa distans, men han var ju riktigt bra som trea här. Då var han ju uppanmäld i snabbloppet, kan man väl påstå. Och ja, han har mycket pengar otjänat den här om han skulle börja fungera. Vi hade en intervju på gång med Per Lindroth om de här båda röda hästarna. Tyvärr så kunde vi inte överföra dem till bild, utan vi fick nöja oss med att ha kvar dem till något annat tillfälle. Men Per var helt inne på att ingen häst kunde ta sig förbi nummer 2 Fiesta Way. Den har han kört vid flera tillfällen. Även om Marokkan kan öppna kan han inte ta sig förbi Fiesta Way, enligt Per Lindroth. Men han tyckte att Jaguar Ruda absolut skulle vara med i bilden. Själv hade han lovat nummer 7 Noble Quick, men såg väl honom som mer en liten kul outsider. Spik för mig då i den sista avdelningen på nummer 10 Noblige Degato. Häst som har hamnat uppe hos Stefan Johansson i Umeå. Jag har ju Beniter i alla fall i programraden. 2 stycken starter inom V75 och gått 13-8 på Åby. Och det är väl inte det motstånd den här gången. Nu har hästen gått några 23 jobb inne på Umeå och varit jättefin. Brodd var inga problem. Lång och fin mär som måste ha en bra chans, tyckte han här. Han sa så här: hon måste väl på någon start absolut ta sig ur punkt 21-träsket. Det tyckte jag var bra. Det kan ju vara så, men det är ju ofta så att de hamnar här och sen har de lite svårt att ta sig ur det. Det är väl bara att konstatera det. Brodd, inga problem, påstod han, och nu blir det att bli spiken. Om det här hinner läggas ut nu på tisdag och ni tittar på det i lopp 5 på Östersund, så startar Håkan Skoglund en häst åt Lars Edlund som heter Darling. Hon kvalade för några veckor sedan på Bergsåker, småtrög då, men ibland häst blir hon helt annorlunda. Faktiskt lite smågrej i startendensen när hon är ensam. Men hon såg dönderfin ut i värmningen i lag med häst. Så jag tror att under det loppet kan hon absolut vinna. Och sen om ni tittar tillbaka på Bergsåkerstävlingarna som var i fredags, så kan ni titta på Kanel Kaps sista 500 då han fick Odisnastack i knäna. Och tyvärr tappade alla möjligheter. Att han skulle slå Alexis Daylight var ju ingen... fanns det ju inte chans på, men tvåan kunde ha varit. Anmäls på tisdag förmiddag till V64 på söndag. Kanske lite tuffare gäng, men jag pratar med Öffe Pettersson och han hoppas på ett bra läge med honom igen. Då kan de, som min gode vän P.O. Palmqvist säger, då kan de få kamma sig, men det tar vi på söndag. Lycka till!